Nu kommer ju ljuset. Skifta deluxe. Skit. But well, fuck me for being lazy. Hejsan allihopa, detta är Simon Lucetti. Hur är läget, kings? How you doing, babes? Yeah. Oh, me? I'm doing fine. Lite varm. Väldigt varm, faktiskt. Och ändå har jag jeans på mig. Så jävla dumt. Med såna sjuka chicken legs. Så att jag har shorts. Nej, vi är liksom inte bästa vänner så att säga. Jag är just hemkommen från min lilla trip i Europa. Utås liten trip. Två platser. Jag har varit i Amsterdam och i Paris med Theo. Och i Amsterdam har vi även mött upp The Lineup som är på Eurotrip. Och ja, it was nice. Jag har ju aldrig gått så mycket som jag gjort under de här 7 senaste dagarna. Alltså det är typ a lot. Jag har en sån här stegräknar-app. Så om man kollar senaste månaden här, alltså, jag tar en screenprint. Det blir ju liksom, det är ju en väldig peak. Man ser dock på den här kurvan att not so much now. Jag har liksom, ja, det är mycket svagt de senaste 2 dagarna nu när jag var hemma. Idag har jag tagit 771 steg. Det är ändå 760 meter bara fram och tillbaka till köket i min lägenhet. Ja, I eat a lot. Alltså vi har ju gått typ 1,5 till 2 mil varenda dag. Jag tror vi har gått typ så här 13 mil totalt. My feet. They are hurting big time. För man är inte smart att skaffa så här walking shoes, utan det är, jag har ju vanliga liksom sneakers. Och ja, de har också tagit stryk. Alltså titta på dem, de var splice nya när vi åkte. Och nu är de liksom, titta här, det är liksom, det har släppt här. Och det är liksom så skavt överallt och skit. Så jävla lame. Jag vet, har de skorna skit länge också? Det är så här bara, ja, det var de skorna. Hur ska jag köpa nya då? Vad kan jag mer berätta? Vill man säga lite vad vi gjorde i Amsterdam och Paris, så kan man kolla på min senaste veckovideo. Länk till den i beskrivningen nedanför. Och tycker man att den är tillräcklig, så kommer det även komma en vlogg på The Land of Menswear. Så det tycker jag också, det tycker jag också ni ska se. Tänkte jag skulle prata lite om mina veckovideos också. Det jag har märkt och sett i kommentarerna, för att jag läser ju alla era kommentarer, att det är många som inte gillar de videosen. Jag vet inte vad jag ska säga, jag vet att de skiljer sig väldigt mycket från det här som är med pratvideo-grejen. Och där jag mest bara babblar på som ni vore min låtsaskompis, vilket typ ni är. Men jag gillar verkligen mina veckovideos och jag tror inte att jag kommer sluta lägga upp dem. För att ett så är det lite svårt för mig att få ut 2 sådana här pratvideos i veckan nu. För att det har varit så himla mycket att göra senaste tiden och jag är ledsen för det. Men jag gör mitt bästa. I'm only human, people! I'm only human! Men inte bara därför, utan även för att ibland har man dåliga dagar och mår lite dåligt. Och därför de här mörka stunderna och känner att nej, nu är det inte så jävla kul. Då brukar jag sätta mig och sträckkolla på alla mina veckovideos, bara så här, och få sån jävla feel-good-känsla i hela kroppen och blir bara så här. Nej, men mitt liv är fan ganska bra ändå. Så att de videosen är typ mer för min egen skull än vad de är för någon annans. Och sen att vissa av er tycker om dem och tycker att de är så här coola och snygga och så här, det är bara liksom, det bara gör det ännu bättre och ännu roligare att göra dem. Snapchat. The Lineup är som sagt fortfarande ute och reser i världen. Och just nu tror jag de är i Kroatien. För jag får massa strandbilder från Maja och jag känner mest. Dags att kolla på en veckovideo, tror jag. Nej, men det är kul för er. Jävla orättvist. Fan. Jag vill också vara på en strand i Kroatien. Vad fan är detta? Nej, nu ska jag ut i det fina världen och försöka glömma att jag inte har någon bra strand att hänga på. Ni får ta hand om varandra, kings. Så ses vi när vi ses. Hej.